Det här är en hållningsövning som syftar till att motverka framåtlutning. Det här uppstår ofta vid kontorsarbete. Vrid händerna utåt så att tummarna pekar bakåt. Glid huvudet bakåt genom att dra in hakan och lyfta upp bröstkorgen. Håll den här positionen i två stora andetag och upprepa ett par gånger. Upprepa helst det här flera gånger om dagen.